Men naturviner överlägset, alltså, tycker jag är hype, alltså överhypade. Ja, jag är lite redo för att liksom ta bort hela den kategorin naturviner och sluta specialbehandla det på något sätt. För vad innebär det egentligen? Alltså med tanke på att det är individuellt för varje vinmakare så är det helt omöjligt att kunna placera viner på en kategori som inte har en tydlig definition. Men som ingen är överens om det i alla fall. Jag tror att det har börjat skapas liksom så här föreningar. Om du har en certifiering rättare sagt från det här, då har du gjort ditt vin på ett naturligt enligt dem sätt. I alla fall. Ja. Men det kan variera från land till land. Alltså det är inget som att... Det är jättekomplicerat. Jag ska säga också det, för när jag var på någon kurs så hade jag hade en kursledare en gång som förklarade det också när personen i fråga var på ett vineri i Frankrike och frågade om det är liksom naturvin eller om det är veganskt vin, tror jag frågade. Ja, absolut. Det är naturvin. Ja, men okej, nice. Kul att veta det. Hur filtrerar ni vinet? Ja, men det är äggvita. Så jag tror inte alla har samma bild av naturvin eller veganska viner än. Vi har liksom inte nått fram gemensamt. Om man tänker de äldre länder, gamla världen, Italien, Frankrike, Spanien, de kommer vegansk. What the fuck? Liksom, det är lite tanken där. Och jag tänker man ser själv vinproducenter som är väldigt traditionella och vill bara fortfarande hålla traditionen vid liv. Så kom vegansk, vad fan är det? Vad betyder det? Det bara tar från vad produkten egentligen är. Medan kanske vi tänker viner från Kalifornien, Australien, Nya Zeeland. De anpassar sig mer efter marknadens efterfrågan. Det är lite mer punkig stil, för de har ju inte traditioner heller att rätta sig efter som Bordeauxvin och så vidare. Då ska ju en Bordeaux smaka som en Bordeaux, det är tanken. Det ska inte ändras. Nej, exakt, precis. Det ska bara reflektera plats och tid just då. Men det här är ju visserligen fortfarande Europa, Österrike, det är gamla världen, men det är inte en producent som är knuten till en specifik vinstil, utan det här är ju de skriver verkligen ut tydligt att det här är veganska viner, biodynamiska viner, där kosmon får styra planteringsstadiet. Och då får man ett visst resultat och det faller inte i alla smak. Nej, jag skulle säga att biodynamiska viner är lite grann min ärkefiende, för där har jag verkligen stött på viner som har varit jättebra, men också de som har varit 100% dåliga och odrickbara. För att de liksom vägrar att ingripa minsta lilla. Och nu pratar jag inte bara om bekämpningsmedel, utan jag pratar om jävla ansa vinrankorna. Beskär dem. Gör lite jobb, hallå. Naturen kan inte styra allt. Nej, och jag gillar inte när man är så pass principfast att man skiter i kvalitet. Men det är också en filosofisk fråga. Ja. Man får smaka, man får testa, man får uppleva och bestämma själv vad man tycker om dessa viner. Sen är det frågan om de är värt pengarna, men det är väldigt personligt. För det här är ju en kuriosa som skulle kunna tilltala, heter det. Säkerligen väldigt många som inte är du och jag. Ja, absolut. Orange vin intresserade. Som vill verkligen smaka sig igenom de flesta orangea viner. Då tror jag att det är jag faktiskt. Jag gillar ju verkligen också det. Men vi har druckit specifikt ett tillsammans, du och jag. I ett avsnitt. Ja, precis. Love you bunches. Som var värt att döda för, så bra det var. Och det var ju 100 kronor. Nej, inte 100 kronor. 229 kostade det. Ja, så det är inte så stor skillnad för ett vin som verkligen var någonting som man kommer minnas. Det här är, alltså den kan bara... Den kan man ge till kossorna.